Nu kommer de, jag är inget duktig än 16-åringen. Titta! Bra Harry! Hej, jag ser honom! Min gubba kommer att sista på barnen. Nej! Nej men typ vad söt de är. Vad kul, ja. Tänk man att kissa bort min son, min dotter någon gång. Det hände väl aldrig. Var det nog skulle se? Nej, då vet jag fan. Vad tror du Sören? Va? Jag skulle aldrig gissa bort mina barn någon gång. Robin är först ut kanske. Jag tänkte man visste av det. Ja, du blir riktigt gammal med, va? Jag hoppas ju på Sofia Johan jag någon gång. Vet du vad Kim sa? Det tror jag här. Ja, bra Johan. Det låg jag säger. Hej Johan, bra Johan. Ja, vad bra. Kom igen nu Kim! Alltså ja, han kommer där. Här på Kim. Det är bra Kim! Kom igen nu Johan! Kom igen nu! Ta han med nu! Kom igen! Häng i nu! Häng i! Bra! Det är bra med gamla gud. Jag är 25. Bra Roland, bra Maria. Hej, jag startar nu. Men så jag sitter inte på klockan. Du borde ju komma här. Du skulle också komma vid henne när jag sitter här och kör den. Ja. Det är Sofia som har kommit tillsammans här. Ja. Hur fan är hon? Vad har du då hur? Jag har säkert rökt hon. Nej. Det är ont i halsen, varför ska man springa? Det är bra Sven. Jag fattar inte, det är så jävla bra. Vad är det? Kommer ju inte här. Ja, du kommer bara vara med Sören. Nej. Vad fan är det? Här kommer jag, här kommer du. Nej, du är inte här. Här, här, här. Här, här, här. Vad fan är det? Jag är säker på att du håller på att lätta på lite grann. Ja, nu är jag och skulle ha kom, nej, nu jävla roper vi nu. Får du ta i här. Säg det. Nej. Jo, nu. Kom igen nu, Sofia! Jag kan inte vara så här med min långa hår. Kom igen nu! Kom igen, Sofia! Jag hänger ihop med mig. Jag är inte sist i alla fall. Hej, jag snart. Jag är så trött. Jag har inte halvt. Varför ska man springa på skjuten? Ska vi göra med nästa år, Agneta? Så hoppar det. Vi börjar träna, du och jag. Den sista nu. Duktig nu. Hej, bra! Om du och jag skulle se ut. Hej, ja, eller hur? Här går
Men när vi kommer här, vad långt räcker det? Ja, men det kommer inte så fel. Jag måste gå. Jag har ingen aning. Vad kommer du ihåg? Ja, men det är det där. Det är bra, heja på. Bra jobbat. Go
Jag kan bära dig, Simon. Kom här. Kom till mig. Fan, är du här? Ja, jag är här. Simon. Ja. Kan du spela in här? Nummer 131. Anders, det är han som är där. De ligger bredvid dig. Tack för dig. Kort för dig. Bra gjort. Nummer 156. Johan Eriksson. Kappa Garcia. Det är det. Då kommer de med 134. Ta koll på dig, mamma. Vad bra, Simon. Är det helt slut? Ja, vad bra att du orkar hänga på. Hade du klippt det så hade du lyft lite varmt. Här blir det ett ord. Här blir det ett ord. Vad jobbigt det ska vara. Bra gjort. Bra. Nummer 108 är Annika Larsson. Jag har inte någonting. Heja!
Hej Östlöf! Sen har vi nummer 92, Petroen, Jordsjölöparklubb. Patrik Jansson, UK Milan. Nummer 115. Johan Ingjall. I ett start. Det är bra Johan. Då har vi nummer 149 på väg in. Johan Lander, han har fått löpa tur. Sen har vi fått första tjej, Monica Larsson, turvanen. Stycken har hittills kommit till mål. Sen kommer den löpare till här. Jag ser ingen nummerlapp, tyvärr. Nummerlappen sitter på ryggen. Jag var ute på motståndarna, så jag ser om den var på jävlar. Abdul Dhabi, jävlar. Sen så går det upp. Tack så mycket. Det är bra jobbat. Du gjorde det största.
Nummer 126 och 140. 140 är trepartigt. Här var det jag! 126. Anders Malmström, Aspaje. Åh, gick du då? Ja. Härligt. Har han verkligen sprungit en mil? Vilken spurt, Anders. Nytt Stefan, Anders. Bra gjort, vilken spurt. Nummer 140, Stefan, skydd. Första av det. Sen har vi nummer 102, Maria Eriksson, kommer in då som andra dag. Nummer 135, Kenny Karlsson. Åstro. Gymnastik och idrottsförening. Sen har vi den tredje där på väg in. Han har inte jag räknat fel. Och den nummer 100. Marie Wackler. Bra gjort. Nummer 129. Jan Buske. Kumla. Ersäk. Bra gjort. Nu har vi nummer 103, Jessica Jansson, henne på Klöpaklubb. Bra Jessica! Bra Jessica! Bra Jessica! Nummer 128, Penny Frost, Östansjö. Nummer 145, Johan Svanholm, Örebro AIK. Bra jobb! Mamma, pappa, bostads nu, nummer 360, Maximär. Thomas Johansson. Bra gjort. Han springer från Komilan. Sen har vi 357. Dennis Lundgren, Lindahl, Nora. Nummer 113 kommer in här. Sven Nilsson, USA. Nummer 358. Niklas Lindahl, Nora. Och nummer 144. Fabian, Jokolåsaklubb. Det var alldeles mycket upp där i Fabians efternamn. Jag tar att ta uttalande tyvärr. Kom igen och ta en stolte! Det är en stort, 118-158. 118-118. 158 är... Svarar de norr. Nummer 359. Har du tagit? Och 127. Nummer 22 är Fredrik Hartman. Nummer 159. Johan Nilsson. Nummer 155. Mattias Dahlin, Storovalen. Kom igen nu Lars-Erik, kommer bakom dig. Nummer 130. Lars Karlsson, Karlsson, Aksjö. Nummer 116, Erik Olsson, Östansjö. Erik, jag går inte mål där. Kom igen. Bra Erik. Bra gjort. Han drog ju ner på tempo. Ja, han tog runt i fattan där på huvudet. Kom igen Thomas! Kom igen då! Kom igen då! Thomas Börjel, vill få löpa plus. Bra jobbat Thomas! Nummer 124. Per Börjelsson, Östansjö Östersjö. Bra jobbat Per!
Nu kommer nummer 356. Ja, Lasse! Tack för att du kom. Bra gjort på den här. Strömmen. Den kan löpa grupp. Nummer 154. Staffan Larsson. Grutbokan. Nu är det över för den här gången. Nu bara landar till nästa år. Nummer 119. Bra jobbat, Ken. Bra gjort. Tackar, tackar. Du har ju kunnat få sig lite längre då. Ja, det var jag. Det nummer 127. Så är det en för Lidingen. Aspa igen. Kör gärna till. Ja. Nummer 152. Erik Skjut, Frövig. Hittills har 62 stycken på ett år. En halvpunkt till ute på banan. Ja, vi får ju han efter i alla fall. Då har vi en dag på vägen in. Hej då! Bra gjort! Tack! Uppana! Tack! Nu har vi nummer 107. Hans-Åke Berg, Örebro AIK. Vi kommer in på upploppet samtidigt som nummer 109 kommer upp till backen. Bra jobbat, Anthony. Bra jobbat. Vi har nummer 109 snart in på upploppet. Kom igen, Felicia! Leila Torvonen, Storolana SK. Bra jobbat, Leila.
Och sen har vi nummer 355. Bra gjort. Felicia Strömberg, Strömstad löpklubb. Till sista kurvan är strax på upploppet. Har vi nummer 111. Det är Sandra Halme, Östansjö. Bra jobbat, Tanja. Och här är Mari Stalin utan Nora. Bra jobbat, Tommy. En hel bil. Nummer 136. Du vill inte. Åsbro. Gymnastik och idrottsträning. Då har vi nummer 142. Här är solen! Solberg börjar. Gjort på löpartor. Har du jobbat, Solan? Det är bra, Solveig. Kom igen, Solveig! Hela vägen i mål. Sen har vi nummer 105. Birgitta Jansson, Storodalen, Fälte. Då har du den på bilden. Bra nummer 153. Dag Rudén, Östansjö. Bra jobbat, Dan. Bra jobbat. Var det så illa? Nummer 106. Malin Karlsson, Östansjö. Sen har vi nummer 104, Anna Strömberg, Jungsjö löparklubb. Och det har varit en spurt här med Anna. Nummer 106, Malin. Bra jobbat, Malin. Bra jobbat! En hel mil. Det är högt. Det är högt i knät. Det är en mål, men jag vet inte exakt vem som ligger sist. De är 120 i alla fall på väg in. Toppen till en sån. Det är så det är inte under.
Nu har vi dag nummer 101. Katarina Wallstedt ger start. Där på återlångsidan. Bra jobbat. Men du, Katarina. Hej Katarina. Är det backverket från din? Bra jobbat. Bra jobbat från Olof. Har du bara en kurva målvaka kvar? Bra jobbat, Pernille. Måste Felicia komma tillbaka?